Jag kände länge att min tonårstid lämnade ett stort svart hål i mig. Men bara för att det förflutna inte blev som du hoppades, betyder inte det att framtiden inte kan bli helt magisk. Du kommer inte att hitta det här lugnet som du söker eller nå de här fantastiska drömmarna som du har inom dig om du fortsätter att springa ifrån dina problem. Gör det som krävs, det gör vi i Gobau varje dag. Tack för oss.